Stendörren is a very beautiful place and is well protected. Actually, you can reach this place without a boat. Jag funderar på där någonstans eller där någonstans. Nästan Härles klippor och kvällssol där tror jag. Och ska du blåsa 1 meter per sekund. Det var halt jättelångt. Så det går ju nästan 2 meter blåst. Nej. Ska vi se? Vi ställer oss Ska vi vara där. på svaj? Nej, vi ställer oss där.
fast. Det är bara 15 meter kvar. Det är draget. Ja, det är Ja, draget. kontrollen har Den andra varit. Ja. Jag känner mig fortfarande förgiftad av mina skit. Förgiftad. Ja, men alltså jag mådde ju illa. Jag kräktes ju nästan av teet. Varför är jag förgiftad av det? Vi har kört med stegen nere. Ja, det var... Snyggt. Det är professionellt. Ja. Ja, jag mår fortfarande ont i magen sen jag drack te. Oh, Jag var förgiftad. Förgiftade mig. Ja. Där är bra där. Här kan det faktiskt stå. Vi är inte djup i gallfesten. Ja, det kanske är som jag måste byta så här. Ja. Har ni med pampen? Ja. Bra. Kan du köra den igenom möglan? Yes, och sen tillbaka. Yes. Ska vi ha något att fästa i där då? Jo va? Ont om kilfäste här. Här finns snubbeltråd. Ska det vara under? Vänta. Alltså, så bara. Bra här. Så. Ja. Ja. Och så bara. Bra. Sitter fast. Yes. Går det att hoppa här?
Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.